Det första är att se sig själv i vitögat. Att vara ärlig med sig själv. Vad är mina tillgångar och vad har jag emot mig? Vad bär jag ansvar för? Vad bär jag inte ansvar för? Och sen ta första steget. Vad är det jag vill göra? Och vad är mitt mål? Och sen bara börja längs den vägen och inte ge upp. Ta lärdom av andra. Och vet att man inte behöver göra allting ensam. Det finns hjälp att få.